Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen högläste vi uppgifter från den amerikanske journalisten Richard Reves som han skrev om i New York Times 1 år efter mordet. Vad som framgick var att Richard hade väldigt god insikt i vilka typer av utredningar som kantade både Palme, Sverige och Palmeskenutredningen vid denna tidpunkt. Men det framkom också många uppgifter om vad som hände kring svenska vapenaffärer i samband med mordet och enligt Richard kan dessa mycket väl ha legat till grund för mordet. Det var även anmärkningsvärt inledningsvis att personer runt Palmeskenutredningen uppgav att de inte hade en enda aning om vem som låg bakom. Vilket jag tolkar som att Richard ville lyfta fram uppgifter som väldigt anmärkningsvärda i att åklagarna, som driver och leder brottsutredningar i Sverige, inte visste och var utestängda från det verkliga arbetet. Vi vet ju att det redan under mordnatten skulle pekas ut den första oskyldiga syndabocken. Som enligt Holmér bara kom undan med blotta förskräckelsen på grund av ett polisalibi. Inte för att han var helt oskyldig. Ni vet, den galne österrikaren Walter Kirisits, som Palmeskenutredningen sedan dess har städat undan ordentligt. I denna del kommer vi att ta vid i artikeln och fördjupa oss i vad som faktiskt står i den och förstå nyanserna av vad Richard försöker lyfta fram. För er som nu haft en vecka på er att smälta texten och kanske sett om avsnittet flera gånger, kanske läst den själv via länken som bifogats avsnittet, så kan vi stämma av om vi plockar ut och tolkar delarna på samma sätt eller inte. Om vi börjar med underlaget till artikeln så är den mycket viktig. Richard har alltså i samband med att han skriver artikeln varit i Sverige i cirka 1 månad. Gjort över 100 intervjuer i Sverige och 4 andra länder. Han lyfter fram vilka namngivna personer som han samtalat med, men också vilka han pratat med som inte vill uppge vem de är officiellt. Det finns alltså åtskilliga som uttalar sig om saker de inte vill skylta med personligen. Och det är ofta i dessa visselblåsaruppgifter som den verkliga sanningen finns. Fundera på om det var en ensam svensk galning som var mördaren. Vem skulle vilja vara noga med att uttala sig anonymt då? Men som vanligt måste man även förstå Richards roll i kontexten. Att han som journalist inte blir presenterad sanningen rakt av är ju något som är väntat av en mörkläggande Palmeskenutredning. Alla dessa så kallade fakta får vi de uppgifter som vi nu vet hör till de officiella sanningarna som skulle basuneras ut. Hur Holmér skulle ha varit på skidresa och spektakulärt skickade upp stridsflyg att leta efter vapen och andra dumheter. För mig lyfter Richard fram alla dessa för att verkligen belysa dumheterna i det utan att egentligen säga det.
Uppgifterna blir såklart uppenbart dumma i kombination med alla de uppgifter som anonyma personer uppger. Det blir helt enkelt spel och galleri, eller bröd och skådespel åt folket. I all denna mörkläggande cirkus så visar det sig ändå att Rickard redan 1 år efter konstaterar att sanningen kan vara värre än det som den svenska befolkningen vet om eller någonsin kommer att få veta. När det finns högt uppsatta personer som blockerar vissa delar i utredningsarbetet. Att starka belägg finns för att åklagare och poliser blivit förda bakom ljuset av den egna regeringen, speciellt utrikesdepartementet. Medan poliser jagade högerextrema eller några kurdiska kommunister så pekade svenska regeringsmedlemmar på att Palme dog genom en klumpig inblandning i kriget i Iran-Irak, samtidigt som svensk vapenhandel skeppade olagligt till den ena sidan, Iran. Som alla nu förstår. Lägger man Arnolds berättelse på den artikel från den 1 mars 1987 så förstår alla mycket bättre vad allt handlar om och att Arnolds och Rickards beskrivningar har mycket konkreta och sakliga belägg. Redan inledningen i artikeln med Holmers helt galna upptåg kring kurderna och samtidigt en intervju som Rickard gjorde med Claes Seim som tog över efter hederlige KG Svensson av trolig självbevarelsedrift lämnat den sjuka skenutredningen tydliggör det helt uppenbara att åklagaren för hela mordet nästan 1 år efter inte skulle ha en enda susning om någonting runt mordet säger egentligen allt om hur mörkläggande det var. Speciellt som åklagaren i Sverige är den som ska leda arbetet. Att Rickard Kallt konstaterar att det tog 15 minuter innan någon ens förstod att det var Palme som var skjuten trots att hans fru berättade om vem det var, säger såklart en hel del om att Rickard inte tror på de officiella sanningarna om vad som hänt. Vidare i den linjen är listan av alla fakta om det officiellt kallade kaos som skulle ha lamslagit alla. Inga broar som stängdes. Tågen stoppades inte förrän långt senare. Vägar kontrollerades inte. Flygplatser stängs inte förrän senare. Inte ens militären blev informerad i tid. De ditplacerade kulorna hittades såklart mycket långt senare av privatpersoner. Ni förstår hur lätt det är att särskilja vad som faktiskt är mörkläggande sanningar och inte. Men det är det som Rickard lyfter fram. Med alla uppgifter Rickard fått, off the record, förstår han rimligen att alla dessa händelser bara är fördröjningar och medvetna handlingar med politiska förtecken och drivkrafter. Speciellt när befolkningen förmodligen aldrig kommer att få veta sanningen. Ni missade förhoppningsvis ingenting om den naivitet som svenska företrädare skyllde på när han reflekterat menade att de trodde att de kunde blanda sig i konflikter vart som helst i världen utan att välja sida. Att Palme var den som antog en hög profil och att vi nu fick betala för det. Något som han sa skulle ödelägga hela hans karriär om folk visste vad han berättade om för Rickard. En annan svensk officiell person som också krävde anonymitet berättade att sanningen bakom mordet var ingenting som de flesta i regeringen ville skulle komma fram. Att det skulle vara katastrofalt för utrikesdepartementet om folk visste hur dumma vi varit i den persiska golfen. Att bakgrunden till mordet finns i kriget mellan Iran och Irak. Oavsett är känslan att ingen vill veta. Hur utrikesdepartementet stod emellan all utredning som kunde ha internationella utmaningar. Rickard tar upp att frågar man om uppgifter som kan ha med exempelvis Iran att göra så säger de bara att det inte är möjligt. Även andra undersökningar var kraftigt begränsade till att bara undersöka specifika uppgifter. Vad säger det om en förutsättningslös och öppen, nyfiken och ärligt utredande statsministermordsutredning? Stoppar man bara för en stund så är det kanske mycket svårt att matcha dessa uppgifter från svenska högt uppsatta företrädare med svenska högerextrema poliser eller någon svensk ensam galning. Skulle Viktor Gunnarsson eller kanske Christer Pettersson vara inblandade i Iran/Irak-konflikten och vapensmugglingar till Persiska golfen? Ibland måste man verkligen backa ett steg för att förstå hur sjuk hanteringen av Palmemordet har varit i Sverige.
Utan att lägga så mycket tid på turerna kring Holmér och PKK, som var väldigt aktuellt i samband med artikeln skrevs, så måste man ändå lyfta fram hur insiktsfull som Rickard kunde värdera Sverige och svenskar vid tiden för mordet. Det här kanske är det tuffaste för svenskar att faktiskt ta till sig, med vårt mycket ohälsosamma förtroende för svensk politik, myndigheter och svensk MS-media. Det var biskopen som delade med sig av den svenska egenheten, att oavsett vad svenskar tror om olika individer, så har de alltid litat på och haft förtroende i myndigheterna. De förutsätter att saker ska fungera. När de inte gör det, som i fallet med Palmemordet, är risken stor att det förstör grunderna i det svenska systemet. Det är väldigt läskigt för den svenska befolkningen. Att få reda på om den verkliga sanningen är kanske ännu läskigare. Många svenskar vill inte ens veta. För dem är detta över. Det finns ingen önskan om hämnd. Här kan man verkligen reflektera över vad som faktiskt hände och som Rickard rapporterar om. Ingvar Carlsson lyckades alltså ena hela Sverige i sorgen och lugna ner allt. Socialdemokraterna gick alltså fram med 10 poäng i en undersökning sedan mordet på Palme. Sätt verkligen in detta i perspektivet ni nu vet om, att det var Palme själv som äventyrade hela Sverige i samband med sina bulvansmugglingsvapenaffärer, när vi stod på branten av att inte ens kunna sälja en enda till Volvobil i USA, inga fler stridsflyg i luften, och JAS kommer aldrig bli av. Det är inte svårt att gissa sig till att Ingvar Carlsson var en av dem som var med, och om man inte redan visste allt, fick reda på allt som Palme pysslat med, i samband med samtalet Arnold berättade om, där de krävde att 2 andra personer i regeringen skulle vara delaktiga. Carlsson visste troligen om allting, lät Holmér städa upp hela soppan Palme orsakat, åker över till USA och förmodligen skakar hand med den personen som till och med beställde avrättningen av Palme och sedan lyckas ena landet och öka förtroendet för det socialdemokratiska partiet. Det är inte att leka med. Men vad säger det om politiken i Sverige? Var är oppositionen? Var är media i allt detta? Är Sverige en hjärntvättad, helt skyddad verkstad? Är det här bakgrunden till den sjukliga naivitet som nu gör sig så påmind när gängkriminaliteten gör vad den vill i Sverige och både politiker och myndigheter är helt handlingsförlamade? Till och med oppositionen, inklusive stödpartier, verkar lida av extrem ID-fattigdom eller möjlighet att visa på en vilja att leda Sverige ur det här. Det är sedan bara läsa vad Rickard skriver, svart på vitt. Det finns en maktelit, ett par stycken i viktiga positioner, inklusive personer i utrikesdepartementet, som inte tror på en ensam galning. Personer som vägrar tala öppet med pressen, men ett halvt dussin uttrycker medvetenhet och rädsla att sanningen kommer att ödelägga förtroendet för regeringen och det socialdemokratiska partiet. De tror att både mordet på Palme och Algernon berodde på att de var inblandade eller medvetna om affärer i konflikten i Mellanöstern. Det gäller även att tolka de små nyanserna i formuleringarna och jämföra dessa mot andra uppgifter. Ni minns väl en tidigare uppgift från den förre vd:n för Bofors, Martin Ardbos kryptiska anteckningar polisen fann i hans personliga anteckningsbok under en husrannsakan i samband med Boforsaffären. Anteckningen löd: kommer Palmes inblandning bli känt, kommer regeringen att falla. Martin Ardbo vägrade uppge vad han menade med citatet. Men även i Rickards artikel finns en intressant formulering. Cheferna på Bofors har hela tiden insisterat på att deras företag inte har gjort något olagligt eller något som inte regeringen var medveten om. Att Palme var högst involverad och drev affärerna med hjälp av högt uppsatta poliser gör ju att Bofors lätt kan slippa ta något ansvar och egentligen inte ha fel i vad de påstår. Även om de precis som Arnold menar rimligen visste att en polischef i Malaysia inte hade behov av 400 stycken Robot 70. Kan det verkligen inte bli tydligare att personer i regeringen redan erkänt att de vet vad mordet berodde på? Att de ville till varje pris bara kunna lägga det bakom sig.
stämmer det inte ännu en gång väldigt väl med de kända citaten vi ältat genom åren om att det bästa vore om sanningen inte kom fram och att det skulle skaka det svenska samhället i grunden. Fundera precis här allvarligt på hur du vill att framtiden i Sverige ska se ut. En låtsasframröstad elit som sedan utåt sett styr Sverige på ett sätt och sedan bakom ryggen på befolkningen äventyrar säkerheten och ägnar sig åt smutsiga vapenaffärer i världen. Men framför allt håller varandra om ryggen i denna politiska elit. Att med hotet om att MS Media annars kommer att reva mot dig. Det är en sjukdom och den behöver få ett slut. Det är det som just nu är så befriande i USA att se. Men det vi också ska ta med oss från artikeln är de konkreta uppgifter som Rickard grävt fram och försöka mappa dessa med Arnolds uppgifter. Lite längre fram även med vad andra grävt fram genom åren. Detta för att försöka börja bygga oss en verklig helhet i vad som kan ha hänt, när, men framför allt varför. Det finns då större möjligheter att hitta orsakssamband och en rimlig utveckling i händelseförloppet. Det kan nämligen ge vidare förklaringar till vilka som varit inblandade i de olika händelserna. I artikeln finns det nämligen viktig bakgrundsinformation. Sverige hade officiella regler att inte exportera vapen till krigszoner. Vid tiden för mordet innefattade det absolutkriget mellan Iran och Irak. Men som Rickard lyfter fram så hade Palme en kontakt med båda länderna i samband med att han försökte fredsmäkla där tidigare. Eftersom det fanns svensk personal tillgängliga i båda länderna i samband med att konflikten trappades upp, måste även personalen där ha vetat om vilka vapenaffärer som Sverige höll på med i området. Det blir också väldigt tydligt med de uppgifter som tas upp att vapenaffärer stod för en stor del av det som gör Sverige ett rikt land, där vi till och med hade bra mycket mer pengar per person än den vanliga amerikanen. Att pengarna kom från smutsiga olagliga vapenaffärer gjorde att politikerna tittade åt ett annat håll och aktivt dolde det för den egna befolkningen. Allt detta ligger såklart också till grund för den efterkommande mörkläggningen. Men det var redan 1984 och i maj 1985 som det började läcka ut att saker hade skeppats till Iran. Även om det förekommer uppgifter om både krut och andra länder menar jag att uppgifterna som har med själva mordet att göra, som Arnold har delgivit, har handlat om RBS-70 eller Robot 70 till Iran. Iran och dess regim var svartlistade av USA och därför var det primärt dit som smugglingarna gick. Som ni kommer se i flera dokument kommer Singapore vara nämnd som en mellanlandning för många Robot 70. Om det även skeppats via Singapore vet jag inte, men det stämmer inte med Arnolds uppgifter om det som hände under 1985, så därför gissar jag att det kan vara en vilseledande uppgift. Ska kanske tilläggas att jag ännu inte grävt ner mig i alla svenska smutsiga vapenaffärer än, så någon får gärna rätta mig om jag inte har tillräckligt med kunskap. Det som jag vill lyfta fram i alla dessa uppgifter är att i alla fall levererades 200 Robot 70 på en order av 400 stycken lagd av den iranska regimen. Palme skulle alltså ha stoppat en leverans om 200 stycken baserat på det val som hölls i Sverige hösten 1985. Det skulle även ha stoppats andra leveranser till Iran, så till den grad att en iransk militärdelegation mitt under pågående krig väljer att komma till Stockholm för att protestera för de stoppade leveranserna. Och att det skulle ha skett bara veckor innan mordet. Att inte Irak heller var så nöjda med Palme och vad han gjorde finns det uppgifter på när den irakiske personen, den så kallade Bagdad Bob, på morddagen skulle ha samtalat med Palme om leveranser till Iran. För att förstå hur upptrappad konflikten i kriget var mellan Iran och Irak vid tiden för mordet kan vi titta på lite bilder på det blodiga kriget som pågick, faktiskt från Rapport, på morddagen den 28 februari 1986. Till Irak och en färsk rapport
från våra utsända på den sidan i det på nytt uppblossande kriget. Irak har nu till största delen skurit av iranierna på den sydspets av Irak som iranierna har ockuperat. Nu säger irakerna att de förbereder en slutoffensiv, medan iranierna å sin sida hävdar att de just slagit tillbaka en irakisk offensiv med stora förluster. Motstridiga uppgifter som alltid. Här rapporten från våra utsända strax utanför staden Fao. Stridsvagnarna dånar fram på vägarna vid fronten. Det är tunga moderna vapen irakerna har. Överlägsna den andra sidans eldkraft. Här finns kanske 30 000 man och ständigt byggs förstärkningarna upp. Det är en febril trafik på de leriga frontvägarna. Journalister som var här för en vecka sedan konstaterar idag att irakerna nu har gått framåt 3 kilometer. Krevader runt om oss. Det finns inget att gömma sig bakom. En lastbil träffas och fattar eld. Några kastar sig springande därifrån. En helikopter går upp för att straffa fienden. 7 raketer bränns av. Så här pågår det hela dagen. Helikoptrarna står still i luften och skjuter. Och nere på marken hjälper kanonerna till. Man tror att motsidan förlorat 30 000 man under offensiven. Där borta brinner ständigt staden Fao som iranierna håller. Det finns 40 000 iranier ute på näset. Terrängen är svår, ett hav av gyttja som inte bär stridsvagnar. Det sägs att paradisets lustgård låg i de här trakterna. Idag är det helvetets förgård. Men den irakiska motoffensiven går sakta. Vi kommer att tränga bort iranierna från vår mark, försäkrar den irakiska befälhavaren. Men han säger också att det kommer att ta tid. Också här ute i lera och stridslarm så finns det glädjeämnen. Matvagnen kommer och soldaterna tar rast. Och det blir rejält med mat i grytorna. Men vi får inte tillfälle att intervjua soldaterna. Stämningen tycks i alla fall vara god, kanske för att det slutat regna, för att solen skiner och för att man fortfarande lever. Och så hoppas man ju på seger. Men på andra sidan vägen ligger de döda i 100-tal. Iranier som stupat i det heliga kriget. Män som på den här sidan karaktäriseras inte som hundar eller ens som apor, utan som ohyra. Fao kommer att bli en massgrav för iranierna, det säger irakiska officerare här. Och när man ser det bombardemang som hela tiden pågår och att iranierna trängs tillbaka, så är man böjd att tro att det kan bli sant. Men allt för många liv har redan offrats i det här kriget. Rolf Söderberg för Rapport. André Lada heter vår fotograf och vi ber om ursäkt för det knastriga ljudet. En mycket infekterad och våldsam konflikt som Palme alltså var inblandad i på många olika sätt. En annan uppgift vi kommer till lite längre fram, men som också har anknytning till just detta resonemang, är att det finns uppgifter på att Iran redan hade betalat för de 400 Robot 70 som de beställt. Om Palme då redan har slussat pengar vidare till konflikter på amerikanernas bakgård, så skulle det finnas en naturlig desperat och stor press på Palme att både leverera, men att inte heller bli ännu mer ovän med amerikanerna. För en person som i alla fall försöker hitta rimliga motiv till varför människor gör det de gör, så finns här en teori som jag gärna delar med mig, så fler kan gräva vidare i olika material, men med en idé om hur det kan ha gått till. För mig är det helt galet att Palme inte la sig helt platt efter den första kraftiga varningen från USA om att sluta försörja Iran med Robot 70. Jag menar att Palmes attack på Arnold Sundqvist en tid före mordet helt enkelt handlade om att han kan ha varit otroligt desperat och pressad
att leverera de vapen som Iran redan hade beställt och eventuellt då redan betalat för. Det skulle kunna förklara hur Palme gick så långt med Arnold, och möjligtvis var det bara att i tysthet låta Säpo anhålla honom för industrispionage så länge leveranserna till Iran kunde slutföras. Här kan nog Palme ha varit naiv, som nämns i artikeln, och trodde han kunde spela det riktigt tuffa spelet i världspolitiken. Möjligheten då även med vetskap om vilka smutsiga affärer som USA också höll på med till Iran. Det är här jag menar att dessa uppgifter mer kan ha varit relevanta i hur klantigt som Palme agerade, aldrig att han skulle skvallra för FN som Chip Tatum fick presenterat för sig. Det sjuka i allt detta är att Palme till och med varit fredsmäklare i konflikten tidigare och nu var inblandad i leveranser av vapen till samma konflikt. Om inte det är höjden av hyckleri så vet jag inte vad som är det. Vilket är precis den delen som jag menar också har legat till grund för att Sveriges anseende, den utjatade Sverigebilden, som är så viktig, inte skulle få förstöras i den socialdemokratiska mörkläggningen. Med Holmér i spetsen. Men poängen är att Iran var i krig, och det är klart att det kan finnas en desperation i att få tillgång till vapen som man beställt. Det kan ha gjort att man haft aggressiv kommunikation, eller möjligtvis även hot om att avslöja saker om Palme för världen, om inte de nödvändiga leveranserna fortgick. Här kommer då alltså min spekulation in, om att det var kanske därför som Palme såg sig tvingad att ge sig på skvallerbyttan Arnold Sundqvist och tysta honom en period som var insatt i den tidigare historien. Det kan ha varit därför han skickade Säpo på honom och då anklagade honom för industrispionage. Hoppas att alla i alla fall förstår att jag försöker hitta snälltolkande förklaringar till varför Palme skulle ha känt sig pressad att kliva över den röda gränsen som jag upplever att han gjorde med Arnold. Att han tog det otroligt dumma extra steget som Arnold berättade om efter det första, som i sina hot redan hade varit totalt förödande för Sverige om det uppdagats. Det kan ju som sagt bara ha handlat om ett uppblåst ego efter valvinsten på hösten. Den demokratiska bekräftelsen från det egna landets befolkning som steg honom åt huvudet. Tänk på att hoten om vad som kunde drabba Sverige levererades redan i den första varningen, så att det skulle drabba Sverige katastrofalt måste Palme ha förstått redan i denna veva. Jag menar fortfarande att det var angreppet mot Arnold, trots den tidigare historien där han skrev på sin dödsdom. Min bild av USA är att de är väldigt protektionistiska mot deras eget folk, speciellt i anslutning till krigskonflikter under kalla krigets dagar. De var landets hjältar. Då stod nog inte en okontrollerad svensk statsminister som i tid och otid kritiserade USA för deras världspolitik speciellt högt i kurs. Förutom det måste hela Palmes inblandning i konflikten mellan Iran och Irak, både som fredsmäklare och sedan som hemlig vapenleverantör via Bulvanföretag, ägd av en polischef i Malaysia, uppmärksammas och gå till historien som en av de värsta saker en svensk statsminister gjort, i alla fall innan efterkommande politiska företrädare började med massinvandringen till Sverige. Och stämplade alla som har synpunkter på detta för rasister. Det finns såklart mycket mer att reda ut när i tid, vad som hänt i detalj. Men min stora poäng att ha med er är att det kan ha varit motiven till vad som faktiskt hände och ledde fram till allt det som Arnold berättade om i sitt program. Precis som uppgifter om Singapore och inga om Malaysia, så kan även tider och övriga händelser, likt hela Palmeskenutredningen, varit efterkonstruerade för att vilseleda och omöjliggöra ett verkligt händelseförlopp. Vilket är något man alltid måste ha med sig i bakhuvudet när det gäller Palmemordet och dess skenutredning. Det är därför jag menar att man plockat vissa uppgifter, som att Palme skulle ha stoppat vapenleveranser till Iran och därför legat risigt till, stämmer med sagorna som Chip fick höra när han hörde om mordet i efterhand. Att det var Palmes stoppande av vapen till Iran och det skulle kunna vara orsaken till hans död, att Iran skulle ligga bakom, blir helt orimligt i kontexten. Ett argument som faller helt på sin orimlighet när man som ett land i krig aldrig skulle göra sig ovän med din topphemliga vapenleverantör. Det är så dumt, så klockorna på Saab stannar. Som tur är
har vi Arnold som visat på konkreta uppgifter där Palme och rikspolischefen och en Säpo-chef var högst inblandade i smugglingarna av robot 70 till Iran via Malaysia. Det är till och med bekräftat hela vägen genom att amerikanerna hittade serienummer på utrustningen efter att de plockat upp resterna efter strider i Mellanöstern. Arnold hade ju till och med besökt båten, som tros vara den som var utrustad med svenska vapen. Det som även artikeln lyfter fram är det märkliga med att efter att Palme mördats så fortsätter utredningarna om smugglingarna av vapen och mindre än ett år, i januari 1987, så avlider även krigsmaterielinspektören Algernon. Även formuleringarna kring denna död är mycket anmärkningsvärda. Spekulationer har rört just illegal vapenhandel med Iran som skulle orsakat dessa båda våldsamma dödsfallen. Rickard drar även paralleller till USA, där denna ljusskygga verksamhet finns och kan ha medverkat till vad som hände. Det fanns alltså vittnen till vad som hände och att det inte skulle varit något annat än ett mord där Algernon blev puttad framför ett tåg. Ministrar skulle ha varit lättade av att polisen ansett att dessa var misstag, även om många inte trodde på det. Som Rickard formulerar det så tydligt. Dessa fruktansvärda händelserna skulle bara lösas, inte klaras upp. Vi kommer framöver även att väva in lite fler uppgifter om Algernon. Även ett uttalande från en företrädare på hans kontor i Rosenbad berättade för Rickard att vi vet att det bara är 10% chans att vi löser mordet. Det är inte det som är problemet. Problemet är att försöka få befolkningen i Sverige att tro på vad som skulle ha hänt och hur de ska hantera det. Som Rickard skriver hittade han alltså personer i Rosenbad och i regeringskansliet som hade bestämt sig för att skydda kritiska svenska internationella kontakter och handel och sin egen regering. Att de bara ville att det skulle vara över på ett eller ett annat sätt och att de skulle lägga det bakom sig. Stanna gärna upp och fundera på hur alla dessa citat rimmar med att man i snart 40 år har pekat ut och till och med åtalat svenska ensamma galningar som Palmes mördare. I det som den på första pakettvittnet har uttalat sig om, att det var en slaktare som visste precis vad han ville. Samma vittne Morelius som menade att båda skotten sköts mot Palme och inget annat. När det gäller möjliga motiv och händelserna i tid, före mordet, vill jag bara vara tydlig med att det är spekulationer baserat på de knappa uppgifter som jag har tillgängliga. Jag har ännu inte satt mig in i alla dessa vapenaffärer vid denna tidpunkt och resonemang kan absolut komma att ändras framöver i samband med att kunskapen och materialgenomgångar ökar. Mitt fokus ligger i att tolka uppgifter och värdera dessa mot varandra baserat på trovärdighet och tillförlitlighet i en viss kontext. Det är den kunskapen som jag tillför. Den faktiska kunskapen om vapen och världspolitik vid tiden för mordet lämnar jag gärna över till andra att utbilda mig inom. Med dessa nya uppgifter kommer såklart några nya frågor om hur saker kan ha hänt och i vilken ordning. Även om vi kommer att försöka summera all den här nya informationen framöver i en helhet så har det redan dykt upp lite frågetecken kring det tidsmässiga. Hur skulle exempelvis superspionen Craig ha något med Theo att göra redan i september 1985 i samband med att paret Palme var på Kreta? Hur skulle händelserna som Arnold berättade om bara en månad innan mordet ha föregåtts av möjligheterna till ett möte mellan Palme och Theo utanför Dekorima på mordkvällen? Alla dessa frågor kommer vi att återkomma till framöver, men vi behöver ställa uppgifterna i artikeln mot andra delar först. För det första måste man i samband med redogörelsen av allt det arbete som New York Times journalist Rickard Reves gjorde under en månad i Sverige innan årsdagen för Palmes död sätta det i relation med vad vi i befolkningen fick reda på om Palmemordet. I den kontexten kan det vara intressant att titta på hur mycket svensk media skrev om vad högt uppsatta företrädare i Rosenbad hade sagt off the record till svenska journalister. Eller var det så att svenska journalister inte hade frågat överhuvudtaget? Hur genomförde svenska journalister sitt grävande i Palmemordet? Det väldigt intressanta kommer då i sosseblaskan, som såklart, på årsdagen efter den tragiska händelsen, ska vältra sig i sorgen.
där alla ska hylla statsministern för hans stora fina arbete i världen. Hur det fanns så många krafter som hatade Palme. Det ska mycket mer, i spaltmeter, handla om hur Ingvar Carlsson var tvungen att kliva fram, nästan mot sin vilja, som den stora hjälten och den enande landsfadern han var tvungen att bli i samband med mordet. Men det ska också bli så intressant att Rickard Reves får uttala sig i en del, i sosseblaskan. Vi läser den delen och jämför med hur mycket vapenhandel i Mellanöstern det skrevs om, jämfört med hans egen artikel. Svenskarnas Pearl Harbor. Av Rickard Reves, direkt för Aftonbladet. En amerikan som kommer till Sverige för att skriva om mordet på Olof Palme börjar naturligt nog tänka på John F. Kennedy. Men där kommer han fel. Kennedy var omtyckt eller illa omtyckt av de flesta amerikaner, hatad av få. Palme tycks ha varit den mest hatade mannen i Sverige. Inte av alla, naturligtvis, men av ett anmärkningsvärt antal människor. Därför var mordet den 28 februari 1986 mycket annorlunda än mordet den 22 november 1963. Även om varje svensk kommer ihåg vad han var den ena dagen, precis som varje amerikan minns den andra. Chocken kan ha varit större i Sverige, inte bara därför att Palme hade en central roll i svenskt liv mycket längre än Kennedy hade i USA. Utan också på grund av skuldkänslan som grep de svenskar som länge önskat att Palme skulle försvinna ur deras liv. Under 3 veckors intervjuande i Stockholm var det flera som sa att jag inte skulle jämföra Palmes död med Kennedys utan med Franklin Roosevelts. Men den jämförelse som föreföll mig mest relevant kom från Aftonbladets kolumnist Dieter Strand. Inte Kennedy, inte Roosevelt, sa han. För Sverige var det här mer en sorts Pearl Harbor. Alla system misslyckades. Palmes död innebar således inte slutet på oskuldsfullheten. Det var isoleringen som var över. Sveriges välmående isolering, den inte så lite självbelåtna känslan av att detta land geografiskt och moraliskt befann sig bortom världens irrationella ondska och begär, den isoleringen bröts brutalt igenom av en eller flera okända personer. Nationens ledare slogs plötsligt i marken och det fanns ingenting, inte svenskt välstånd eller teknologi eller godvill som kunde ändra på det. Alla system misslyckades. Den nationella reaktionen på mordet tydde i själva verket på att det inte existerade något system som kunde hantera förlusten av regeringschefen. Man hade alltid utgått från att isoleringen här högt uppe i norr inte skulle kunna genomträngas. Samma sorts känsla som de stora oceanerna ingav USA före 7 december 1941 och angreppet på Pearl Harbor. Polisutredningen blev ett uppseendeväckande misslyckande. Kanske inte för att svenska poliser är mindre kompetenta än andra länders, utan därför att Sverige har en brottslagstiftning som utgår från att alla lagöverträdare är vilseförda och ångerfulla svenskar. Jag menar också att det politiska systemet misslyckades, eftersom det tillät några av landets högsta och mest respekterade ämbetsmän att hamna i ett gräl likt barn som slåss om en leksak. Medan allmänheten, skulle jag tro, stod där konfunderad, besviken och inte så lite ängslig för vad som ska hända nästa gång Sveriges skyddsvärn genomborras. Fruktan för ministerstyre. Jag tänker inte försöka tala om för svenskarna vad de bör göra. Mitt land har nog med egna problem, ofta självtillverkade, och Sverige har egna journalister som kan tala om vad som bör göras. Vad jag kan erbjuda är det som slog mig under en månads intervjuande om Palmemordet och efterdyningarna. Jag förmodar att frågorna jag tar upp liknar dem som svenska kommissioner och kommentatorer tar upp i sin utredning av Palmeutredningen. Jag tycker mig ha sett 3 områden med vad amerikanerna kallar strukturella problem. 1. Outvecklad, naiv brottsbekämpning. 2. En närmast ansvarslös fruktan för att tillgripa ministerstyre. 3. En fri och lat press. Jag tror riktiga brottslingar skrattar åt våra lagar, sa en hög svensk ämbetsman till mig.
Det tror jag också. Det svenska systemet för brottsbekämpning tycktes mig vara ett hederligt föredöme för världen, så länge världen befolkas av huvudsakligen laglydiga svenskar. När de riktiga skurkarna kommer, blir det problem. Det mest uppseendeväckande med Hans Holmers teori om Palmemordet, och jag bortser helt från om Holmer har rätt eller fel, är att åtminstone 2 av människorna som skulle ha ingått i kedjan som ledde fram till den 28 februari på Sveavägen befann sig i fängelse medan de planlade. De var förstås inte i fängelset för dagen. De hade hempermission under en del av det veckoslut då polisen säger att de köpte och sålde mordvapnet. Och allt detta skulle de ha gjort tillsammans med ett gäng farliga typer, enligt regeringen terrorister, som vid denna tid stod under polisbevakning. Varför ville ingen ingripa? Jag har alltid ansett att Amerika var ett vilt ställe. Men det var innan jag kom till Sverige för det här jobbet. Landets ledare mördas. Inom loppet av några veckor kallar landets högsta myndighetspersoner inom brottsbekämpningen, polischefer och åklagare, varann offentligen för idioter och lögnare. Också om vi bortser från vanligt sunt förnuft är det förvånande för en iakttagare utifrån att ingen gjorde något åt detta på ett helt år. När jag om och om igen ställde frågan varför ingen, statsministern, justitieministern, vem som helst, gjorde något åt denna komedi, fick jag högtravande föreläsningar om lagstiftningen och traditionen mot ministerstyre. Utmärkt. Det är bara det att ministrarna trots allt ingrep till sist, eller hur? Dröjsmålet höll kanske hyckleriet vid liv i Sverige. Men någorlunda välinformerade svenskar måste ha dragit slutsatsen att en massa svenska ämbetsmän var mer intresserade av att skydda sitt eget revir än av att skydda statsministrar och regeringens anseende. Jag älskar Sveriges tryckfrihetslagar. Jag är ju reporter och vill ha så mycket pressfrihet och offentlighetsprinciper jag kan få. Men jag måste erkänna att jag var förvånad över de vilt spekulativa historier med vilka Aftonbladet och Expressen försökte liva upp eftermiddagarna. Fast jag senare insåg att dessa historier medvetet läcktes, vanligen från polisen. För nära polisens linje. Men 2 problem hade jag när det gällde mina svenska journalistkollegor. För det första höll de sig för nära polisens linje. Varför följdes vissa stories upp bara utomlands? Det var i Frankrike-pressen först publicerade artiklar om möjligheten att Palme mördats på grund av sin medlarroll i Iran-Irak-kriget eller på grund av illegal vapenförsäljning till Iran. Det var i England pressen reste frågor om statsministerns privatliv. Det är kanske inte så trevligt att det skrivs om sådana ting. Men folk blir mördade på grund av sådana ting varenda dag, i vartenda land i världen. Är Sverige så annorlunda? För det andra. Trots att svensk press inte sätter ut namn på misstänkta eller ens dömda brottslingar, publicerar man tillräckligt för att dessa människor ska kunna identifieras. Man publicerade tillräckligt för att det skulle gå att identifiera en viss 29-årig kurd under en rubrik i stil med "Polisen, du är mördaren". När jag påpekade att den 29-åringen skulle ha blivit dödad eller lynchad av en mobb i mitt hemland, så som Lee Harvey Oswald dödades av Jack Ruby, sa pressombudsmannen Torsten Kars till mig: "Och svenskarna är alldeles för lugna för sånt." Det är slut på isoleringen. Om svenskarna verkligen är så lugna nu blir de det kanske inte för evigt. Nu när det är slut på deras isolering. Det kommer nya brott och nya utredningar. Världen invaderar Sverige nu, inte med vapen men med problem, och Sverige måste förbereda sig på den invasionen. Om neutraliteten fordrar ett starkt försvar, så krävs det också mot världens vanvett av gammal fiendskap och hat. Rickard Reves. Är inte Rickards kritik mot svensk media väldigt träffsäker? I att de för fram vilt spekulativa historier som läcktes ut via polisen själva.
Det har alltså aldrig handlat om klantighet, okunnighet eller naivitet. Allt har redan från början varit väldigt medvetet. Lustigt att under flera veckors intervjuande i Stockholm uppger Rickard att det var flera som sa att han inte skulle jämföra Palmes död med Kennedys. Hur många av dessa förstår då både vad som ligger bakom Palmemordet och Kennedymordet? Självklart ska det handla om den värdelösa svenska polisens misslyckanden. Rabalder i media om att alla skyller på alla. Åklagare mot Holmér och politiker som lägger sig i. Allt som ni nu vet bara är rökridåer för att de visste precis vad som hänt kort tid efter skotten på Sveavägen. För er som inte vet vem Rickard Reves var vid tiden för mordet läser vi mer om vem honom i Dieter Strands separata inlägg. Hans kolumn finns i 160 tidningar. I januari dök också han upp i Stockholm med sina Palmefrågor. Rickard Reves, en av USAs mest kända politiska journalister och liberala kommentatorer. Vi skulle kalla honom progressiv, ibland radikal. Hans kolumn publiceras 2 gånger i veckan i 160 amerikanska tidningar. Men nu var han utsänd till Stockholm av USAs mest ansedda tidning New York Times för att göra ett långt undersökande reportage för deras söndagsmagasin. Denna söndag kan också vi publicera den amerikanske kommentatorns syn på Palmemordet i Reves för Aftonbladets specialskrivna version. Rickard Reves, född i Jersey City för 50 år sedan, har tidigare varit New York Times Chief Political Correspondent. Själv har jag sedan 60-talet följt honom främst i de välmatade amerikanska tidskrifterna New Yorker, New York Magazine, Esquire. Han var en av alla dessa nya journalister vi borde lära av i vår underutvecklade politiska journalistik. De byggde ofta ut sina reportage i bokform. Från Reves har bland annat kommit bästsäljaren Konvention, böcker om Fords och Reagans presidenturer och den originella American Geni där han följde i spåren på fransmannen Tocquevilles klassiska resa genom den unga amerikanska demokratin. Reves har också gjort dokumentärprogram för TV, belönad med amerikansk TVs främsta pris, Emmy, och undervisat i politisk journalistik. Det finns svenska konspirationstänkare som anser att bara utländska journalister vågar skriva sanningen. Rickard Reves, den kanske främste utländske journalist som varit här för att skriva om mordet, anser inte det. Hans rapportering är kritisk, men han vet att svenskar kan vara lika kritiska. Vi satt i Stockholm och talade om mordet på president Kennedy. Reves berättade att han just träffat en nära medarbetare till den mördade presidenten. Han var fortfarande övertygad om att det fanns mer än en attentatsman i Dallas när Kennedy mördades. Nej, trots alla utredningar och kommissioner är vi i USA inte säkra på att vi fått hela sanningen. Vad ska man säga? Hörde ni? Det finns svenska konspirationstänkare som anser att bara utländska journalister vågar skriva sanningen. Det säger väl allt om svensk medias stämplingar av oliktänkande. Något som vi fortfarande hör, snart 40 år senare. Det finns alltså ingen tvekan om att de uppgifter Rickard själv skrivit om är mycket trovärdiga. Hoppas alla kan se den konkreta, genomskinliga och uppenbara skillnaden i vad utländsk press rapporterade och vad svensk press försökte släta över med. Inga uppgifter om antal robot 70 som Iran beställt, fått eller som Palme stoppat. Inget om vad högt uppsatta svenska företrädare avslöjat och sagt till Rickard, att de bara ville ha en lösning och inget uppklarande. Inget om att det kunde komma i en form eller en annan. Det spelade ingen roll. Såklart inget om Arnolds uppgifter om Palmes riktigt smutsiga smugglingar av vapen tillsammans med svenska höga polischefer till Iran i konflikt med svensk lag mot krigförande länder eller amerikanska exportrestriktioner. För ordningens skull kan vi också ta upp Expressens hantering av årsdagen och artikeln från Rickard Reves för att se vilket journalistiskt grävande arbete som de gjorde den 1 mars 1987.
Expressen redovisar nämligen precis det mesta i artikeln och många av alla uttalanden som högt uppsatta företrädare uppgett, off the record. Så istället för att återupprepa Rickards information läser vi bara hur de går vidare med de mycket avslöjande uppgifterna. De söker nämligen bara några för en kommentar. Vi läser. UD har förnekat. Så långt Rickard Reves, New York Times och Svenska Dagbladet. Svenska Dagbladet har bett Utrikesdepartementet, Utrikeshandelsdepartementet och Bofors att kommentera uppgifterna i Rickard Reves artikel. UD och Utrikeshandelsdepartementet förnekar att någon iransk delegation varit i Stockholm 4 februari för att protestera mot uteblivna vapensändningar. Varken UD eller Utrikeshandelsdepartementet känner till att Olof Palme själv stoppat några vapensändningar. Nej, det skulle förvåna mig mycket eftersom det normalt är jag som har hand om den här typen av frågor, säger statssekreterare Carl-Johan Åberg på Utrikeshandelsdepartementet till SvD. Bofors informationschef Per Mossberg säger att företaget inte levererat några vapen till Iran sedan 1978. Däremot bekräftar han att företrädare för Bofors i hemlighet träffade en iransk delegation i Holland i början av 1986, en kort tid före mordet på Olof Palme. Enligt Mossberg diskuterade man dock bara vissa ekonomiska problem som kvarstått sedan slutet av 70-talet. Påminner en hel del med superspionen Kraigs uppgifter om att han inte varit i Sverige sedan slutet av 70-talet, trots att han var synlig i IPAs lokaler under mordnatten av svenska poliser. De ekonomiska problemen, menar jag, skulle kunna syfta på att Iran trots allt redan betalt för saker de inte fått levererat. Vi kan väl runda av denna del med vad Ingvar Carlsson sa om Rickard Reves artikel i New York Times, cirka 2 veckor senare, i Expressen den 16 mars 1987. Anseendet tar skada. Han säger att han är oroligare för reaktionen utomlands än den hemma i Sverige. Inte så att den skulle påverka handeln, säger han. Men jag tror att Sveriges anseende utomlands måste ha tagit skada när en sådan tidning som New York Times tryckte artikeln om Iran-Irak. Själv tycker jag den var ett exempel på dålig journalistik, säger han. Det var omedelbart möjligt att konstatera grava faktafel. Det var påståenden som inte alls var belagda och detta att svenska regeringen, UD, skulle vidtagit åtgärder för att försvåra utredningen, sånt är helt vansinnigt. Jag frågar, hur vet du, hur vet vi att det är helt vansinnigt? För mig är det vansinne, svarar Ingvar Carlsson. De som påstår motsatsen måste faktiskt ha något belägg. Vi kan inte plötsligt ha den omvända bevisbördan i Sverige. Landet har rätt att få klarhet om mordet, fortsätter han, individer har det. Om man försöker sätta sig in i min situation, jag som då skulle medverka till att blockera utredningen. Att leva med den osäkerhet som det innebär att inte veta varför företrädaren mördades. Jag kan försäkra, det tror jag ingen skulle vilja. Tror Ingvar Carlsson att första dimman ska lätta, att Palmes mördare ska hittas? Han säger: jag kan inte tänka mig annat. Förr eller senare hittar man någon som gjort ett misstag eller det blir någon som sett något. Till slut blir polisutredningen klar. Betydande skärpning. Samma gäller polisutredningen av Boforsaffärerna. Och om vapensmuggling har skett. Om det visar sig att det begåtts brott, så måste en betydande skärpning äga rum både inom Sverige och i förhållande till de länder vi levererat till, om det visar sig att man använt ett land som genomgångsland. Det vore så allvarligt för Sveriges internationella ställning, säger statsministern. En åtgärd kommer i vilket fall som helst att vidtas, och det är att inga marknadsföringsåtgärder får förekomma utan att regeringen givit klartecken. Framför allt måste vi skärpa kontrollåtgärderna, både inom och utom Sverige. Det är möjligt att man kan diplomatiskt skärpa slutanvändarkravet. Jag är inte expert på vapenhandel.
inga tillstånd sedan 1982. Han säger att en sak inte framkommit ännu. Vi har inte gett ett enda utförseltillstånd för Robot 70 till Singapore sedan vi tillträdde 1982. Det vill jag betona. Kom ihåg uppgiften om inga tillstånd av Robot 70 till Singapore inför nästa avsnitt när vi gräver djupare i uppgifterna. Vi kan ju även läsa kommentaren om vad Ingvar tyckte om vad Volvo-chefen sagt om att politiker lagt locket på. I lördags sade Volvo-chefen PG Gyllenhammar i TV att politikerna lagt locket på. Jag undrar om han verkligen sa det så, svarar Ingvar Carlsson. Men det må vara hänt. Så gick det när en verklig journalist från USA besöker Sverige, gör sitt journalistiska jobb och samtidigt drar ner byxorna på hela det svenska massmedia-etablissemanget. De som bara förmedlar politikers och politiska företrädares mörkläggande propaganda. De som bara söker enkla bortviftande kommentarer från inblandade myndigheter och politiska partiska företrädare. Hoppas fler förstår att möjligheterna för ljusläggningen av Palmemordet finns i stödet från omvärlden. När det svenska politiska och massmedia-etablissemanget är totalt uppslukade av att aldrig förstöra Sverigebilden, oavsett vad sanningen är. Sverige är i ett skrikande behov av ett verkligt paradigmskifte. Här finns en otrolig möjlighet till det när det handlar om den svenska smutsiga mörkläggningen av Palmemordet och smugglingarna av Robot 70 till Iran via Malaysia mitt under pågående krig, i ett krig som samma statsminister försökt medla i.